tydligt mot Sverigedemokraterna i sitt tal vid riksdagens öppnande. Något av det mest svenska vi har är vår tradition av öppenhet mot omvärlden. I Sverige har generationer av människor som flytt förtryck och fattigdom fått chans att börja ett nytt liv. Det har berikat vårt land, det har gjort oss klokare och gett oss ett mer utvecklat samhälle. Det bidrar till vårt välstånd. Jag tyckte han formulerade väldigt väl om hur öppenheten i svensk asyl- och flyktingpolitik måste bestå och hur mycket det har tjänat Sverige under alla åren.